Ubåtsaction blir det imorgon kväll alltså. Men redan nu så blir det film. Jag var nere hos Hans Wiklund och Nils Petter Sundgren lite tidigare ikväll. Så jag vet att en av filmerna som de kommer att betygsätta är extra efterlängtad. Den hade premiär igår och jag pratar förstås om den nya Harry Potter-filmen Hemligheternas kammare. Och något som känns aktuellt nu i den här mörka och ruggiga årstiden, det är de video- och DVD-tips som också ingår i Bionytt. Bionytt presenteras av Prim. Kvällens Bionytt med Sundgren och Wiklund. Vilsna själar i dramat Prinsessan och krigaren. Mästerregissören Zhang Yimous nya Hotell Lyckan. Harry Potter på jakt efter hemligheternas kammare. Dessutom tips om guldkorn på DVD och färska nyheter från filmvärlden. Peter Sundgren och Hans Wiklund. Hej alla movie lovers. Nu blir det en högtid stund för er och veckans höjdpunkt. För nu kommer Wiklund och jag att guida er i filmvärldens snåriga djungel. Och där hittar vi inte minst Harry Potter på nya äventyr. Gör ditt värsta, Wiklund. Ja, tack. Först ut är lite tysk romantik. En film som heter så mycket som Prinsessan och krigaren, regisserad av en herre vid namn Tom Tykwer. Det var Denne Tykwer, en ung, lovande tysk regissör som gjorde Spring Lola med en viss Franka Potente i huvudrollen för några år sedan. Samma Franka spelar huvudrollen i den här filmen. Hon spelar en sköterska på ett mentalsjukhus. En dag är hon ute och vallar en patient och då bär det sig inte bättre än att hon blir överkörd av en långtradare. Strax därpå så räddas hon till livet av en mycket besynlig och gråtande man. Hon blir helt upphetsad och besatt av den här mannen. Ja, redan här så kunde ni se hur intensiv och hur lyrisk filmen är i de här förtätade ögonblicken. Den unge mannens och den unga kvinnans roller och öden flätas samman. Han är egentligen bankrånare på flykt. Slumpen spelar också väldigt stor roll i den här filmen, sant? Ja, det är den som på något vis styr skeendet. Tänkte på den här sekvensen som vi precis tittade på här. Det är ett filmpoetiskt ögonblick i hela den grejen. Det är att då förenas brutalitet med skönhet. Det är nästan något så erotiskt laddat det här ögonblicket när han intuberar henne med en fällkniv och ett sugrör från McDonald's, tror jag. Och det växlar hela tiden tempo. Det går i rasande fart och springer hela tiden. Annars blir det här fördröjningen. Filmen handlar om tid väldigt mycket. Och sen så... Så den är ganska seg och trögflytande, kan man väl säga, och tycker att han jobbar mycket med inåkningar, långsamma inåkningar som man klipper emellan på, som blir närbilder på ansikten. Och den här Franka Potente, hon har ett väldigt märkligt ansikte, och det har den här killen som spelar huvudrollen också.
Och det bygger mycket på det. Det skulle lätt kunna bli uttråkigt och jättepretentiöst, men det blir det inte på något vis. De ger inga speciella uttryck och man sitter och fantiserar vad de tänker för någonting. Och det funkar väldigt bra. Nej, de säger inte mycket, så därför inlevelsen spelar väldigt stor roll. Nej, men jag tycker det är väldigt... Hon har en inre monolog. Ja, just det. Också, ja, men annars är det tyst, man lite gåtfullt. Ja. De är som sömngångare. Ska vi ta hosta upp lite betyg? Du börjar. Ja, jag ger denna utan tvivel 4 stycken. Därför att Tykwer är faktiskt en av Europas mera begåvade yngre filmregissörer och en av de ledande, skulle jag säga. 4-4 för min del också utav 5 möjliga. Jag är också gammal Tysklands vän, så jag tycker det är väldigt roligt att det kommer någon efter när man har tröttnat på Wim Wenders, de här som har urartat för länge sedan och bara gör skit numera. Vi ska ta en liten titt till på den här filmen, och det är bankrånaren då som är i full färd med att begå ett bankrån, han tillsammans med sin bror. Och mitt i bankrånet, ja, då dyker den här egendomliga sjuksköterskan plötsligt upp. Ja, app! Men ja, app, vad syns du den gett? Das geht nicht. Sie müssen die Pistole wegtun. Was? Sie können jetzt nicht schießen. Das ist nicht der Plan. Verstehen Sie? Bitte. Bra, och nu så är det dags för våra nyheter. Det är inte bara människor som kan få sin egen stjärna på Hollywoods berömda Walk of Fame. Nyligen hedrades också världens kändaste groda. I feel like I've been preparing for this day my entire life, because after all these years of working with this piggy, I sort of know what it's like to have thousands of people walk all over you every day. Thank you all! Det var mycket glitter och glamour när den senaste James Bond-filmen Die Another Day hade galapremiär i London. Bond-skådisar och andra kändisar fanns på plats, och till och med hennes majestät själv kom för att visa sin uppskattning över sin seglivade agent. She's alive. She is not human. Det här är första bilderna ur Steven Soderberghs nyinspelning av Andrei Tarkovskis science fiction-klassiker Solaris. Nu lite dyrare, aningen mer begriplig, och George Clooney i huvudrollen. I don't know, I think there'll be people that go, God, this is strange, and I don't know what to make of it with him in it. But, you know, that's part of my job, is to try and keep pushing things for myself and for the films that I'm trying to get made. Trots att den problemfyllda inspelningen av Gangs of New York drog ut på tiden är Leonardo DiCaprio och Martin Scorsese fortfarande vänner. På PR-besök i Japan berättar de att det faktiskt finns planer på en ny film. Leo DiCaprio sent me a script which I like very much, called The Aviator. It's the story of young Howard Hughes in Hollywood, and it was a book that I read good 8 years ago and developed. And we finally came up with a great script, and it looks like we're going to be shooting it March of next year. Yeah. Och nu över till Kina. Den mest berömda av alla kinesiska nu verksamma regissörer heter Zhang Yimou, som är stor allt sedan han fick sitt internationella genombrott med en film som heter Den röda lyktan. På senare tid har han mest ägnat sig åt samtidsberättelser, som i den nya filmen som heter Hotell Lyckan. Det handlar om en man som heter Zhao. Han är en man med övre medelåldern, ganska olycklig, längtar efter en fru som kan skapa ett hem åt honom. Men ja, vi ska träffa honom nu tillsammans med en tilltänkt, ganska besvärlig dam, som bland annat har en styvdotter som är blind och som hon tycker ganska illa om. Nej, 你说我跟他爸离婚哈，第二天呢，他爸拍地我就走了，把我的钱还给拿走了，说呢给孩子抚养费，到现在一分钱不给。你说我这这么大个孩子，我还得管吃，还得管喝，我什么都得管。那你这良心够好了，要搁我就不管他，管他干啥呀？找他爸去了他。不管，不管你试试，他社会舆论就大了，什么后妈呀，什么心狠呐，什么恶女人呐，全上来了。 那你听了没头，人嘴两层皮，走自己的路，让他说呗。
今天我们旅馆出现个事儿挺怪的，什么事儿啊？我领你来这个地儿啊，不是咱们那个幸福时光旅馆的总店，这是分店，在郊外的一个小树林啊。你现在闻出来吗？特别香的一股气息，啊，感觉出来吧？相当美呀，风景秀丽啊，但不是什么那种豪华的建筑，这是一种，旧车厢，一个这么个东西。 车厢必须要求要旧，越旧越破，越自然就越值钱，返璞归真嘛。咱们就是用啥呢？就是说我想了一种新思路，完完全全是根据客人的要求。现在有钱人他就喜欢往这里来呀，是不是？你活吧不多，我把你领了之后呢，你就搁外边等吧。 Ja, Zhao, han fäster sig vid den här olyckliga blinda flickan och bestämmer sig att hon ska ha ett jobb. Han är inte så lite av en godhjärtad mytoman och han påstår att han har ett hotell där hon ska kunna få ett fint jobb som massös. Men i själva verket har han ingenting. Då får han sina kompisar att ordna någonting som ser ut som ett massagerum på ett verkstadsgolv. Och ja, vad tycker du om den här filmen? Ja, jag måste ju säga att jag tyckte den här var tämligen obegriplig. Jag är väldigt förtjust i Zhang Yimous filmer, hans tidiga filmer. Gula jorden, Röda fältet, Judo. Poetiska och vackra filmer. Jag förstod inte, är det en ironi eller är det... Det är alltså upplagt som en komedi. Man skulle kunna tänka sig att det kanske är någon sorts allegori över det nya Kina där det patriarkala samhället har fallit samman och ingen tar hand om åldringar och blinda ungdomar och så vidare. Men är det en komedi så är det en katastrof, för den är inte rolig för 5 öre, ja, så vitt jag kan se. Det tycker jag. Och jag tycker om allvarsamma komedier i och för sig. Jag begriper inte vad du begriper riktigt. Jag tycker det är kul. Nej, men jag tycker att det är det. Och det finns en humanism i den och också en sorts varm humor. Det här är levande människor i den här filmen. För mig lever de hälsa grad, men inte för dig uppenbarligen. Nej, jag tycker den känns direkt inhuman på något sätt. Alltså, jo, den här Zhao och hans polare, de är pensionärer, lite efterblivna allihopa tycks de vara. De lurar den här tjejen att utöva massage hela dagen och så ger de henne betalt i tidningspapper istället för pengar. Och det tycker jag känns som ett grymt trick på något sätt. Jag ser ingen humanism eller ingen komik i det i alla fall. Jag vet inte om det är så att man måste se den här filmen genom en sorts kinesiskt filter för att förstå det. Det är som sagt Tjekonovel. Han är förkroppsligar drömmaren, den godhjärtade drömmaren, fantasten, ja, och som skapar en tragikomisk situation. Så är det för mig i alla fall. Ja, ge ditt betyg då, ja, högt antar jag. Ja, det är faktiskt en 4, för jag uppskattar den här filmen mycket. Du kanske föreslår att du ser om den, så kanske du fattar det du inte fattar. Ja, möjligtvis. Ja. Jag alltså inskränker mig till 1/4 av 5 möjliga. Sentimentalt till max är den också, så att det är lite... Han har snott idén från Chaplin ursprungligen. Ja, om han har snott den vet jag inte, men det finns blinda flickor och den är känslosam, ska jag säga. Okay. Ja. Vi ska titta på en bit till. 小吴啊，来，来客人了，我给你介绍一下子，咱那个师范大学的李教授是咱这的常客。李教授好。那个小吴，按摩师，别人介绍按摩相当挺好，认识认识，给你的小费啊。你们先忙吧，我得走了啊。 李教授，对不起，洞太大了，头不舒服吧？给你挪一挪。 Nu är det snart dags för ett högintressant reportage från premiären av den nya Harry Potter-filmen som jag tror intresserar en hel del av er där hemma. Så gå och väck barnen, vi är alldeles strax tillbaka. Ja, välkomna tillbaka. Och vi har tidigare utlovat att ni ska få se på Harry Potter. Och nu kommer ett reportage om den nya filmen Harry Potter och hemligheternas kammare. Do you know anything about the Chamber of Secrets? Harry Potter och hemligheternas kammare är förstås baserad på den andra av J.K. Rowlings böcker om lille trollkars Harry som sålt i 180 miljoner exemplar världen över. Den första filmen blev en jättesuccé och en stor omställning för de unga skådespelarna, kan man tänka. I think my life has kind of changed surprisingly little. I mean, obviously I'm recognized sometimes when people come up to me on the street.
But that's actually kind of really fun, and it's really cool because they just talk about the film and they're really enthusiastic about it, and it's really great to hear what they have to say. I've tried certain disguises and stuff, but it doesn't work. I tvåan måste Harry och hans kompisar försöka lösa ett mysterium på Hogwarts. Flera personer har hittats förstenade och spåren tycks leda till den mytomspunna hemligheternas kammare. Filmen är både läskigare och mer actionladdad än ettan. The first film had 45 minutes of introduction. We immediately got into the story this time, which I think makes a huge difference. There are changes this year because you've got more different characters and even more visual effects, and I think it's more frightening, definitely more frightening than the first film. It is a lot scary, yeah. The whole business with the spiders is very, very scary indeed. There are a couple of places where I really was, you know, I was scared, and as I know exactly what's coming, I think that's got to be quite a tribute to the filmmakers, isn't it? Här möter vi inte bara gamla bekantskaper utan även nya knattar, knytt, monster, skurkar och vänner. Mest kända nya rekryter är Shakespeare-skådespelaren Kenneth Branagh. I must ask you not to scream. Han spelar professor Gyllenroy Lockman. Let's see what you make of that. No! There's no question in my mind that Ken Branagh is the embodiment of Gilderoy Lockhart. At the beginning, people were saying, well, that would be an interesting choice, but now you can't think of anyone else playing that role. Brachiam. Emendo. Yes, well, that can sometimes happen. You get more famous very quickly. The kids next door are much more exciting to them now, you know. It's a great part, and so I thought, you know, it would be so lovely to do, and I had a great time, great time. The Chamber of Secrets has indeed been opened. En av hörnstenarna i filmerna har redan lämnat arenan. Richard Harris, som spelade professor Dumbledore, avled för ett par veckor sedan. Well, Richard always said he never wanted to be remembered at all, but I think we'll defy him to remember him for this performance. I think so. He was really good company. He's a really nice man. I shall miss him big time. On the count of three, cast your charms to disarm your opponent. Only to disarm. We don't want any accidents here. One, two. Inverte status! Ja, som man påpekade redan i filmen så är det här ju våldsammare film, häftigare, kanske lite skrämmande för mindre barn också. Men sagor är ju ofta skrämmande, och det är själva poängen för barn som tycker om skrämda lite grann. Det är dock ingenting för den som är förskräckligt rädd för ormar, tycker jag. Mm. Men det är bra professionellt arbete med väldigt högt underhållningsvärde, sant? Det får man väl säga. Man jämför den väl närmast med den förra Harry Potter-filmen, ja, naturligtvis. Den här är ju annorlunda så tillvida att här har man skippat hela introduktionen och allt förklarande av vem Harry Potter är och hans föräldrar kommer ifrån och det ena med det andra. Så det slipper man. Så här går de pang på rödbetan och så är det full fräs nästan direkt. I två och en halv timme. Det är som James Bond. Man behöver inte förklara varje gång vad James Bond är, utan man går rakt på. Man kan dra andra paralleller också med James Bond. Det här ska bli 7 filmer, tror jag. Och det kommer att bli samma element hela tiden. Samma scener som upprepas och varieras. Alldeles med sagorna för den delen. Och det är ju lustigt också eftersom Bond är ju en litterär förlaga, precis som det här bygger på en litterär förlaga av J.K. Rowling, som också är ett brittisk franchise. Då är frågan, är det här särskilt bra? Ska barnen gå och se det här? Ja, det tror jag. Jag kan inte förstå varför de inte skulle göra det. Men de kommer tycka att det är väldigt roligt och underhållande. Kanske spännande också. Och jag kan inte se att det kan skada deras själar. Nej, det var ju lustigt. Det fanns någon indignerad litterär debatt i England där man uttryckte vissa farhågor över att barnen konsumerade Harry Potter på längden och tvären och att det inte var någon särskilt bra litteratur. Och sannolikt ingen särskilt bra film. När jag var inköpare på TV2 fick vi inte visa Gungadin för att den är imperialistisk, och vi fick inte visa James Bond för att våldsamt. Så det här skjuts hela tiden. Ja. Det finns ju flera vuxna element i den här filmen också jämfört med den förra. Det är till exempel att det här med etnisk rensning har blivit det är ett tema i filmen. Att alla som inte är renrasiga trollkarlsesläkter ska ut från skolan och så vidare. Jo, verkligheten smyger sig även in i sagan. Precis, och den är lite mörkare, lite vuxnare, och skådespelarna är ju lite vuxnare också. Ja, jag hade...
glädje av filmen. Jag kan inte påstå att jag tillhör målgruppen. Och det det tycker jag. Jag tror inte det. Dela ut det betyder. Det finns ju barn i oss alla i och för sig. Jag ger den faktiskt 4, därför att jag tycker att det är mycket bra hantverk och underhållande och roligt. Ja, 3-4 får räcka. Jag tycker den levererar matinékänslan, det är full fräs. Jag tycker det är lite slappt gjorda effekter på vissa ställen. Det liksom fnasar lite i kanterna när folk är ute och flyger och i de här Quidditch-spelen och så vidare som vi snart ska titta på. Jag tror inte några kids kommer lida av detta. Sannolikt inte, men jag tänkte närmast på mig själv som var. Ja, ska vara lite gnällig och varvligt mer förstås. Ja. Ja. Ska vi ta kolla mer? Vi kollar mer och går fram och tittar på nästa scen. What the scarhead? Watch yourself, Harry! Won't look out! Blimey! Harry's got himself a rogue bludger! That's been tampered with, that has! Ja, vi här på redaktionen har ofta undrat vad är det för sorts filmsmak Ernst Billgren har. Ni vet, konstnären som är kompis med E-Type och en massa andra kändisar. Vi tog helt enkelt och frågade honom om hans favoritfilm. Ja, min favoritfilm måste nog bli De sju samurajerna av Akira Kurosawa, tyvärr. Jag hade önskat jag kunde sagt någon annan film, men den är så arketypisk. Gjord 54 och ändå som någon form av urfilm, som en mall för hur film ska göras. En inte allt för avancerad historia. Jag tror om man plockar ut 10 bilder slumpmässigt ur filmen var som helst, så blir det 10 fotografiska mästerverk. Jag har sett filmen kanske 100 gånger, jag har den på kassett och kan ha den på i ateljén som en vän som står och puttrar, och så vet jag på replikerna vilka bilder som kommer upp när, som jag gärna vill titta på igen. Sådär. Så det får bli den igen som favoritfilm. 100 gånger, så många gånger har inte ens du sett den, Nils Petter. Nej, men jag sätter den alltid högst när det gäller omröstningen om de 5 bästa filmerna till exempel. För den har både den här formella sidan och vad den har att berätta om människor också, som är oerhört starkt. Intressant också, Ernst som är en ganska fördomsfri kille verkar som när det gäller användandet av kultur. Mm. Han också har filmen rullande sådär i bakgrunden och så gör han andra grejer. Det är ett annorlunda sätt att se på film. Ja, det är väl det som uppstår med nya mediedistributionen. Mm. Mm. Man har inte drömt om den här premiären. Nej, det tror jag inte. Kurosawa hade nog inte tänkt sig att Ernst skulle stå och stryka eller vad han nu gör när han tittar här. Jag har ett litet filmtips med mig också, nämligen Sexy Beast. Det här är en skön gangsterfilm som inte hade en premiär på bio utan den kom direkt ut på video och DVD. Och vad ska man säga om den här? Den är väldigt cool. Det var synd att den inte gick på bio. Den är mycket väl värd att hyra. Den är lite samma stil som en gammal gangsterregissör som heter Melville. Lite den stilen. Ett stilsäker och snygg och lättberättad gangsterhistoria. Och så är det Ben Kingsley, ni vet Gandhi, som spelar stenhård gangster. Och det är lite förvånande att han spelar så hård gangster. Det är du, Persbrandt. Spelar emot karaktären. Ja, ska vi ta avsluta det här? Ja, vi ska väl göra det och säga att jag hoppas att vi hoppas att ni är lika nöjda med det här programmet som vi är. Och vi hoppas att ni tittar in nästa lördag också, för att då får vi möta ingen mindre än James Bond. Just det. Och är det så att ni inte har tröttnat på Harry Potter ännu, så kan ni gå in på tv4.se och så finns det grejer att läsa och kolla på honom där. Ha det bra så länge. Ha det bra. Hej. Tack för det. Bionytt presenterades av Preem.